Jag vet att det var något tillfälle jag bara, oj, nu luktar det verkligen inte gott. Ibland om man inte duschar efter idrotten så brukar det lukta i klassrummet jättemycket. Så då gick jag in på typ toaletten och så tog man liksom vatten och tvål under armarna typ. Raggarduschen om man säger. När jag var 13-14 år så började jag svettas väldigt mycket. I armhålorna och på armarna, på händerna. Ingen av mig, mina kompisar eller mina klasskamrater märkte av det. Ingen av oss tog deo. Men våra lärare klagade konstant på oss och vi fattade inte vad de pratade om. Liksom. Jag kunde bara jogga liksom, lite till tunnelbanan. Och då kunde det bara komma så där utan att jag känner att jag har ansträngt mig. Jag märkte att jag blev lite blötare, om man kan säga så. Och min mamma sa att jag luktade väldigt illa. Så att jag tänkte mest att det var någonting, alltså så här, tonårsgrej. Jag svettades inte så mycket innan jag liksom kom in i puberteten. Jag behövde aldrig ta deodorant eller någonting. Och jag duschade inte varje dag eller något. Men efter så behövde jag verkligen göra det. Det är betydligt mer. Betydligt oftare och det stinker mycket värre. När man kommer in i puberteten så börjar så här, alla bli så jättesvettiga på idrotten och sånt. Ja, det är nog många som nästan blir lite chockade när svetten plötsligt dyker upp. Och precis som vi hörde så är det i puberteten som man börjar svettas mer. Då kan man också börja svettas på nya ställen som från armhålorna, fötterna, händerna, snoppen och snippan. Och att svettas är helt normalt. Alla svettas varje dag. Men varför? Jo, för att när kroppen blir för varm så gör svetten så att kroppen kyls ner igen. Svetten innehåller vatten, salt och lite andra ämnen och kommer ut från svettkörtlar som sitter i huden. Jag har varit väldigt osäker kring att svett ska synas på kläder eller att jag ska lukta illa eller så. Så det är något som jag har tänkt väldigt mycket på. Om du är en stor folkgrupp så kan du tycka att det kanske luktar illa. Då tänker jag ofta att det kanske är jag själv som luktar. Jag minns första liksom gångerna så här, satt jag i skolan och så började jag känna igen så här, gud, alltså det är någon som luktar svett. Kan inte någon lära sig använda deodorant typ? Och sen så skulle jag räcka upp handen och så bara, nej men gud, det är ju jag. Jag luktar svett. Våra lärare hade väldigt stora svettfläckar under armarna på sina tröjor. Och vi skrattade åt honom bakom ryggen och var liksom så här. Och då tänkte man ju att har jag det, då kommer alla att skratta åt mig likadant. Om man inte tog deodorant så kunde man lukta väldigt mycket. Då vill man inte till exempel vara nära folk på samma sätt. Det var verkligen en sån här chock och då var jag så här, men gud. Så vi gick typ så här hela dagen och bara shit. Så det var nog första gången jag märkte att så här, oj, jag svettas faktiskt. Ja. Och att man svettas mer i just puberteten beror på hormoner som far runt i kroppen. Hur mycket man svettas, det är olika från person till person. Vissa svettas mer och andra mindre. Svettas man mycket kan det bero på att en svettkörtlar tillverkar mer svett. Man kan också svettas mer om man tänker mycket på att man svettas och blir stressad av det. Jag svettas som mest när jag tränar eller om jag är rädd för någonting. Om man skulle ha föredrag i skolan eller någonting så kunde man börja svettas mycket. När jag tränar svettas jag väldigt mycket. Faktiskt inte när jag tränar utan när jag är riktigt nervös under armarna. Jag svettas mycket längs med ryggen, i ansiktet och händerna. Okej hörni, nu får ni inte glömma bort att svettas är helt normalt och helt livsviktigt. Det är ju faktiskt så att kroppen reglerar sin temperatur genom att svettas och att alla gör det här. Det är helt enkelt livsnödvändigt. När jag känner det hos mig själv känner jag att det är väldigt äckligt för att det luktar mycket och sådär. Men om någon annan har det då tänker jag så här, men det är så naturligt. Så att jag dömer väl mer mig själv än vad jag gör andra i sådana situationer. Det är ju naturligt liksom. Man kan inte göra så mycket åt det. Så ja, det är bara att duscha på morgonen, ta deodorant och sen liksom får man låta det vara som det. Jag gick in på toan, torkade med papper, gjorde typ allt jag kunde. Inte ha på sig gråa tröjor, för de ser man svett väldigt tydligt i. Sen tog jag bindor.
och satt innanför och klistrade fast där. Och det räddade min dag. Det är väl bra för kroppen, men jobbigt. Irriterande. Vatten under armhålorna, jag menar. När man till exempel bastar så känns det så här cleansed.